bra skills. Skal se på. Til. Ah. Du har en til vein her. Den ny til grupp. Ok. Oh, nå har det stedet nå. Jeg tror det er. Skolan. Vad blir det? Någon månad kvar i skolan? Alltså, när vi börjar. Jag har en månads skola kvar. Och, ja. Nej, men mer kol. Och jag knappt ta mer kol. Men det är väldigt bra med mycket kol. Torches går åt rätt mycket. Speciellt för mig, ja.
ha det mycket ljus. Jag vill ha det mycket ljus i mina grottor faktiskt. Jag ser faktiskt ut mer än vad jag behöver. Jag gillar inte när det är mörkt. Nej men sluta. Den fienden. Nej, nej, skit. Shit, du sprängs inte fan för mig. Creeper and all and dirt creeper. Som jag brukar säga. Aha. Mer här. Oh ho ho. Mycket guld. Huff, ännu mer. Mycket guld har jag nu. Men bort med. Ännu mer. Så, hur mycket guld har jag nu? 14. Shit, det är ju awesome. Nej men, jag orkar inte gå ner där också. Jag har redan varit där, ser vi. Grottan snart var slut. Vi har snart spelat in i 40 minuter. Eller, jag har snart spelat in 40 minuter. Och om jag skulle få sånt där... vad heter det? Ja, så att man kan ladda upp hur långa filmer som helst, så ska jag kanske göra en Minecraft movie, eller ja, 1,5 timme lång. Minecraft Let's Play. Och det kommer typ vara en serie då. Att jag gör en och en halv timme varje gång. Jag börjar få slut i saliv i munnen. Någonting mer i grottan. Tror jag börjar bli klar. Hoppas jag kan spela in i en timme eller 45 minuter i alla fall. Vi kan dela det i 3 eller 4 delar. Det är rätt mycket nu. Åh, det är så fusk att vissa kan lägga upp det på en timme. Men i och för sig, de har ju förtjänat det. De har bra videos och allt. Men jag vill också ha det. Thank you.
40 minuter. Japp. Jeg kommer troligtvis vara 4 delar. En timme då. Kommer nog spela in då. Eftersom det är säkert mycket kvar i grottan och jag... Oj. Shit, vilken grupp av iron. Järn fortfarande. Jag ska säga det på svenska. Men det kommer nog ta några gånger. Slime! Titta! Jag har hittat slime. Okej, okay, jag dör då. Ja. Vi hittar slime, yay! Första slimet i den här Let's Play. Ja, men jag hittar inte upp. Jag vet att det inte är långt ifrån här. Jo, men var inte hit. Här, ja. Så här var nog sista gången jag gick ner i denna grottan. Men det var en... Ja, det är natt nu också. Jag vet inte, är det något mer man kan göra här? Så får vi rusha. Hoppas på att jag överlever. Ljus ute. Haha. Upp. Husen laggade.